Glimtsport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Ja, då känner jag er hjärtligt välkomna till, till Glimtsport här och eh, hockeyn är ju början av sin, sin säsong här men fotbollen då och allsvenskan och Degerfors är ju på väg i de absolut viktigaste matcherna på slutet här som kommer att avgöra Degerfors kanske till, till, serietillhörighet nästa år. Och jag säger välkommen till Thomas Ullen som vår egen expert här. Tackar, tackar! Och till Patrik Werner här då, sportchef Degerfors IF. Patrik Werner, dig har ju alla följt här, Framförallt under åren här med, med Degen då, den här underbara dokumentären i SVT. Hur, hur har det förändrats för dig? Nej, men det är väl ingen stor Förändring så, det har varit mycket publicitet under tiden där och folk känner väl igen oss lite mer kanske men det är ingen stor förändring i övrigt men det var kul att vara med. Det var ju lyckat för klubben och bra PR och SVT och mycket tittare så det var det positivt. Mm, två andra säsonger här nu plus den hösten gick upp, det har varit fokus på Degerfors nu? Ja, man skulle vilja ha ett lugnt år någon gång men det verkar aldrig bli så. Nu får vi hoppas nu att vi reder ut allt i år och kan kanske i den bästa av världar få ligga mitt i tabellen och ha lite lugnare år. Men vi får se vad som händer. Vad mm, tänkte du när det drog igång här i våras? Vad du för tankar? Nej men det är ju, vi är en liten förening som egentligen inte ska vara i Allsvenskan så vi vet ju om att det kommer att vara tufft och det kommer att vara tufft varje år. Men vi har väl sagt att vi ska försöka hänga kvar så länge det bara går och bygga upp föreningen till en Allsvensk även utanför och vi är på god väg tycker jag. Vi ökar omsättningen ständigt och vi har en organisation på kansliet just nu som börjar bli allsvensk. Så för oss handlar det om att hanka oss kvar, öka successivt, göra förhoppningsvis ett bra resultat ekonomiskt och bygga föreningen därifrån. Så vi är på god väg, men det är på plan det avgörs. Mm, så tuff start och lite tuff vår här. Och det har varit att jobba och skruva, hitta en faraj, ditt lagerbjälk. Hur går det till? Hur, är det, hur, är det, hur, är det, hur har jobbet sett ut? Nej, men det som är roligt och lite skrämmande i den här branschen det är att det går ju väldigt snabbt från dag till dag, från match till match och vecka till vecka. Så det gäller ju att liksom hantera alla bekymmer och problem som dyker upp. Och jag tycker väl hittills att vi har gjort mycket bra under året, även om det är en bit kvar. Så det gäller att vara med och parera och vi har väl eh, liksom tagit rätt beslut tycker jag under året som har varit. Vi har visat att hösten har varit bra hittills men som sagt det ska knytas ihop en säck här också nu. Men vi har i alla fall satt oss i ett läge där vi fortfarande lever. Det var ju så svag inledning så att det kunde ha varit över liksom som det är för Sundsvalls fall just nu. Så vi är glada att vi har något att spela för i alla fall. Mm. Fönstret som var nu som ni... för exakt ett år sedan då, då skakade ni ju livet den gången och det, det har ni gjort igen? Ja, vi... Det är väl så vi får lära oss att leva, jobba både långsiktigt och kortsiktigt. Och med den starten vi fick i år så fick vi välja både och lite grann. Och vi agerade i somras och fick in lite bra nyförvärv vilket har gjort att vi har blivit stabilare. Övriga spelare i laget har höjt sig också. Så nu ser vi ut som ett allsvenskt lag efter den tunga starten vi hade. Mm, vad säger du Thomas runt det där med att man är tvungen, en är tvungen att skruva på det här efterhand? Det är, det är ett levande, ett levande, en levande sak, laget. Ja, men så har det varit. Jag var ju kritisk till, eller kritisk men uh, värvningen lyckas ju inte i år till att börja med. Men det varit ju förhoppningsvis som vi sa, att Verner får sista ordet. Uh, han fick in Lagerbjälke och Faraj och Bossa igen. Och så det har ju varit, uh, det har ju varit lyckat uh, i höst, garanterat. Mm, sju matcher och Patrik, utan, utan förlust. Det kanske inte varit jättemånga treor då, men, men, men trots allt uh, ni, ni, ni har ju tagit det här steget ifrån den nedre våningen till nästa våning. Ja, men nu har vi, spelar vi väl som ett allsvenskt mittenlag någonting och det var väl det här som vi hade velat gjort från början. Men med sex raka förluster så har vi sett vi oss i ett väldigt svårt läge. Vi, vi satt och tittade och summerade lite grann förra veckan. Jag tror vi hade åtta poäng när vi vände serien och då ska det egentligen vara över. Men vi har rest oss och vi jobbar hårt. Och Spelare och ledare har gjort det fantastiskt bra hittills. Men det är, som du säger, vi kanske skulle behövt någon mer trea av de här åtta obesegrade. Men vi är med i matcherna och vi har tagit poäng på bortaplan mot väldigt, väldigt bra lag. Och det är fyra matcher kvar och det är bara att gnugga på. Förhoppningsvis ska vi lösa det. Mm, det är berömda små marginalerna. Jättechanserna på slutet mot AIK. Det kan ju, på Friends kan ju en trea. Ja, så är det. det ska samt... väl vara en trea nästan. Ja, så är det. Vi har ju missat några givna lägen, så är det. Men samtidigt om man tittar åt andra håll också så missar det på en straff i 90 det senast. Och... Det brukar jämna ut sig, men det är klart att vi har något lite på pluskontot där som jag hoppas kan ramla på oss nu i slutet av serien. Mm. Slår Djurgården hemma med 3-0 regelrätt en med på Stora Valla. Stora grejer det. Ja, det var en fantastisk match. Vilken insats. Det är nog det bästa man har sett på många, många år. Det som är lite konstigt då, det är att har inte fått en straff. Tänkte på när du sa att de missade straff mot Älvsborg i slutet. Så det, är, det är rätt otroligt det också. Och, och straffar borde de ha fått. Det är sånt som brukar jämna ut sig. Naturligt. Det är fyra matcher kvar så det borde komma några på slutet. Mm. Ni har ju varit under skinne på AIK, Häcken borta. Är det så att de här lagarna här uppe, för det, det känns som att de sviktar också lite grann? Jo, men det är ju så här alltid en serie att man tror att för två veckor sedan var ju Djurgården klara och tog guldtyp och Sen har de förlorat mot oss och någon mer. Och nu är Häcken helt plötsligt klara och det vänder och vrider. Och vi har varit ur och Helsingborg har varit ur. Och... Helsingborg var otroligt bra när de slog Göteborg borta, då skulle de klara sig. Och så, där. så det gäller ju inte att åka med alla experters tips och sådär, utan det handlar om att producera varje omgång. Se till att plocka så mycket poäng det bara går och sen roffa åt sig det som finns att göra. Och just nu så är vi ju på en kvalplats och det är ju det som vi har haft som mål ända sedan den tunga starten. Så vi ska jobba hårt för att minst få den i alla fall var lite orolig var man i somras när ni hade fyllt på med de spelarna ni hade tänkt, kanske inte med alla men eh, Helsingborg fick in några och, och fick lite luft i lungorna men det känns som att eh, den luften har pös lite grann nu. Ja men så är det väl, det var ju när de vände mot Göteborg borta och gjorde en jättebra match, då var det ju många som pratade om dem, att de hade gjort det bra, sommarfönster och liksom så. Och de är ju mycket bättre nu och det är ju vi också, och det är därför vi har plockat in poäng på de här lagen som ligger framför. Tyvärr så har det ju, avståndet blivit lite för stort med tanke på både Helsingborg och vår tunga vår. Men vi, vi sitter i ett helt okej läge nu med tanke på förutsättningarna men vi har inte gett upp någonting utan vi ska försöka vinna mot Göteborg på torsdag och så får vi se vad som händer i övriga matcher. Vi kan bara påverka våra men som sagt, vårt huvudmål är att ta kvar platsen. Det var ju en jätteviktig match för hur det här ska sluta den som var häromdagen mellan Helsingborg och Varberg laget bakom Degerfors och laget framför Degerfors. Nu vinner laget framför Degerfors. Vad säger du där Thomas? Jag hade nog velat haft ett kryss där. Uh, hade Degerfors vunnit i fred så hade jag velat att Helsingborg skulle ha vunnit. Men jag har ju också sagt att kvarplatsen är, är realistisk och den målsättning som ska vara men vinner vi mot Göteborg på torsdag och Varberg, för då är det två poäng och så tre omgångar kvar. Jag kollar på Varbergs schema, är väl ganska Skapligt också i för sig. Så det blir nog tufft att nå dem, men det vore en fantastisk bonus om vi gick utan kval. Mm. Jättevecka här nu då Patrik. Här med. Om vi börjar med Göteborg på torsdag, vad tänker du där? Det är hemma på Stora Valla Ja, nu spelar ju Helsingborg dagen före, så vi vet ju lite förutsättningarna inför den matchen. Men eh, vi måste ju plocka fler poäng, så är det ju. Och det är hemma på Stora Vallare som man liksom ta har tagit mest poäng, så det är klart att det är en viktig match för oss och ska vi plocka en trea men man får inget gratis, så är det. Samtidigt så har vi gjort bättre matcher och bättre resultat mot bättre lag och IFK Göteborg är ett storlag i svensk fotboll så förhoppningsvis så kan vi plocka fram det lilla extra och plocka en trea. Där. Mm, de, de har tappat formen lite grann här senaste tiden. Ja, de har gått lite tyngre. Starö, tränaren där, han var ju jättenöjd här för någon månad sedan. att nu... Nu är vi tillbaka där vi ska vara, men det har inte riktigt varit så. Det går ju upp och ner under hela året liksom och man blir ifrågasatt under delar av året. Och innan det hade de en jättebra period när de pratade om att SM-guld skulle bli igen i Göteborg inom några år och sådär. Så det vänder och vrider rätt så mycket. Men Senaste tiden har de haft lite tyngre, men som sagt vi ska försöka göra en bra match. Vi får liksom lägga bort allt annat utan det handlar om att prestera i varje omgång nu och så får vi se om tre veckor är det ju, om det blir kval eller inte. Vad mm. är de sakerna i spelet du är, du är, som du är mest nöjd med? Ett tag var det ju lite, ni gjorde lite mål, ni släppte in mycket mål. Ni har kapat lite på ena sidan och ökat lite på andra där. Ja, men vi har väl en helt annan stabilitet. Mm. Vi har väl ändrat vårt sätt att spela också, plus att vi har fått in lite... Vi bjuder inte för, på så mycket mål längre. Nej, det gör vi inte. Utan nu ser vi ut som ett allsvenskt lag, och det är ju positivt. Så vi ska försöka gnugga på och plocka de poäng som krävs. Men som jag var inne på, vi har ju satt oss i ett väldigt tufft läge och vi var väl egentligen uträknade av alla. Men vi lever och vi ska försöka att knyta ihop säcken. Men det kommer att vara hårt jobb i tre, fyra veckor till. Mm, det blir spännande den här Göteborgs-matchen till att börja med. Ja, det blir... Jag tror att får vinner den. Matchen mot Sirius. Först hade de Djurgården hemma. Fantastisk match. Sirius var sämre spelmässigt, men lyckas vi ta en poäng. Det tyckte jag var okej okay, med som så matchen såg ut och så nu Göteborg hemma på en, en torsdag kväll i och för sig. Men det, ja, jag tror på tre poäng där. Det känns ju, ni behöver inte vara rädda för något lag. Ni är ju tagit poäng av i princip alla nu. Nej, det ska vi inte vara, men vi ska ha respekt för alla lag och vi vet snabbt att om man inte presterar på en acceptabel nivå, då förlorar man mot alla lag i serien. Sen är det ju så här också att jag var inne på det. Vi har gjort bra matcher mot lite mer namnkunniga lag. Så på så sätt är det bra att IFK Göteborg kommer. Sen tror jag att våra fans och vi själva får lite förväntningar som till exempel mot Sirius att man ska vinna lätt en sån match. Och det är inte så stor skillnad på de här lagen man möter. Och då kom vi inte upp i den standard vi önskar och då fick vi bara en poäng. Men samtidigt är det starkt att ta en poäng när det inte funkar. I våra så förlorar vi med 3-4-0 när det inte funkar Utan vi har höjt vår lägsta nivå men vi behöver komma upp på en väldigt bra nivå om vi ska plocka de poäng som krävs här. Mm. Det här är ju en jättematch på torsdag här i Göteborg. Men sen ska ni ner till Skåne sen och möta Helsingborg också här då på, på söndag. Det kommer på rå nu! Ja, det är och samtidigt är det skönt att det är tätt matchande. Men det är klart att vi får se, vi får ju ta den här omgången först. Eh, se hur det går för Helsingborg på onsdag. Vi får se hur det går för oss på torsdag. Men sen ska vi ner dit. Men vi har ju skaffat oss ett bra läge. Vi har några poäng ner. Eh, och för oss handlar det om att plocka fler poäng. Det kommer inte räcka med att vi går nollade här, utan vi kommer plocka eller vi kommer behöva plocka tre, fyra, fem poäng till. Helst ska vi ta ännu mer så att vi kan sätta press på lagen ovanför oss. Men just nu så ska vi se till att ta minst kvalplats och då behöver vi någon seger till för att säkra det. Vi pratade om den här matchen i hösten har vi gjort att Degerfors skulle ligga någon poäng före där för att man ska kunna ha råd med ett kryss. Men nu är det ju fler poäng före Helsingborg. Där är ju ja, det är ju sex. Ja nu ja, och så mm. har vi lagarna fram, vi tittar på Varberg, där även Sirius och Norrköping kan vara inblandade med. Eh, som i stort sett Norrköping som har varit klara i några omgångar kan också bli inblandade där nere. Eh, men det var var ju att vara före Helsingborg när man möter Helsingborg på Olympia tror jag, så man inte behöver vinna den här matchen. Det känns det som Degerfors kommer att vara, för ni kvar i och hemma, det är också en eh... Ja det blir ju lite Sirius match, det blir inte samma namn på laget men det blir ju ändå samma tre poäng att spela om. Ja, de har ju gått väldigt, väldigt bra under en lång tid här nu så jag kan hoppas att de har kommit in i en liten svacka i slutdelen på, på de sista matcherna. Men De har ju Antonsson som har in mål och de är vassa framåt och även gjort det bra bakåt så Värnamo är väl en av de största överraskningarna i årets allsvenska. Men som sagt, hoppas att de är lite mätta nu inför slutspurten. Här. Mm. Och det här som jag var inne på kanske lite tidigare, att det gäller att ha mycket spelare. Det visar sig här nu att ni har behövt en bred trupp. Ja, vi valde ju att inte släppa iväg så mycket under sommaren utan vi valde att behålla med tanke på att hösten är lång och mycket avstängningar kommer. Och vi har ju fortsatt rätt så många spelare på två gula kort som kan bli avstängda. Så... Nu hade vi två borta mot Älvsborg och det är de som kommer in och gör det bra och sådär så nu är de tillbaka och så kan det komma och dyka upp nya kort inför Helsingborgsmatchen. Och så där. Så jag tror att det kan vara en nyckelfaktor också att truppen är bred just nu. Mm. Tränarna som du har haft där, det har ju varit några tuffa omgångar för dem också här i... Ni pratar hela tiden. Ja så är det ju, mm. vi har jättebra kontakt. Och det är klart att det stormade efter den inledning vi hade. vilket inte är konstigt. Men Vi tyckte väl att vi gick igenom allt med både spelartrupp, och sportgrupp och personal. och allting, där allting. Spelarråd och allt, efter den här tunga matchen mot Ersberg. och Vi kom väl fram till att det bästa var att köra vidare. och Vi har starkt förtroende för både Tobbe och Adde. Och det har väl visat sig att det har varit rätt. Även om vi inte vet slutresultatet så tror jag inte att någon ny eller några nya tränare har gjort det bättre än vad de har gjort. efter den tunga starten. Så på så sätt kan vi ju tycka, eller veta att vi har gjort rätt beslut, för får vi hoppas att det räcker. Mm. Vi har ju pratat om det här du och jag, Thomas, här att eh, samhället är litet och trycket är hårt. Ja, det är det ju på, oavsett när det är ett allsvenskt fotbollslag. Och om man går det tungt i Jag då är det tufft och speciellt om du bor där. Jag är själv, vi har ju både pratat och spelat där och vet ju hur det kan vara. Uh, och med facit så gjorde de ju absolut rätt. Jag misstänker att Patrik frågar säkert spelarna om de hade förtroende. Tappar man omklädningsrummet är det ju kört i stort sett. Men jag, jag tror inte de gjorde det. Och som Patrik säger, de har utvärderat det och så med facit ser det som att de har gjort helt rätt. Mm. Det måste jag komma in på också när det gäller forskar. Det sportsliga som är det här, den dagliga verksamheten och göra spelare bättre. Det, det, det känns som det genomsyrar alltihopa det här, själva fotbollen. Ja, men det är väl ett av våra Liksom, det är väl det folk, eller spelare, väljer att gå till dig för att, för att liksom, ta nästa steg, att det är en bra miljö att komma till. Och det är klart att, att det är en faktor som gör att, att många väljer oss. Uh, för att det, det är en trivsam familjär miljö där om man gör det bra ett eller två år så kan man komma vidare. Så det är klart att det, det påverkar. Mm, men så det läget, svårt, ni svårt i näringskedjan, där ni, det blir liksom ett transitlag lite grann, de kommer dit, ni jobbar upp dem och så går det. Jo, men så det är klart att man kan tycka synd om sig själv, men samtidigt är det en styrka också. Det är många klubbar som ligger runt oss som vill sälja spelare. Nu har vi sålt två stycken, en förra året och sen Seide i somras, och sen håller vi på och fyller på med nya. Förhoppningsvis kan vi sälja någon igen, men det är klart att offensiva spelare är ju svårare att ersätta än mer defensiva. Så det är klart att vi väljer ju inte först på hyllorna när vi säljer spelare, så ibland måste man ha lite tur och man måste hitta något som inte de andra har hittat och så vidare. Där. Så det är klart att det påverkar oss, men det kommer det göra med de övriga sex lag runt oss också. De kommer också tappa spelare och sådär. Så jag tycker vi är rätt nöjda. Vi har fått bra betalt på två spelare och förhoppningsvis ska vi reda ut det här nu och då ska vi bli starkare nästa år. Ja, just det här att få etablera sig mer hela tiden. Ja, ta små, små steg. Ja, det vill man ju, men jag är svårt att tro att vi ska kunna bli ett etablerat allsvenskt inom kort. Här, utan det krävs mycket. Det är mycket ekonomi i det här. Och Samtidigt har vi växt. Vi omsätter lite över 50 miljoner nu, men vi skulle behöva lite till för att liksom kunna gå ut med att säga att vi ska vara ett etablerat allsvenslag. lag. Just nu så är det överlevnad och vi ska klara oss. Vi ska klara oss nästa år och något år till och sen då kanske vi kan gå ut och säga att vi ska kunna etablera oss. Men just nu är det bara överlevnad. Mm. Fyra matcher kvar, då, Thomas. Så många poäng känner du att Degerfors kommer ta eller kommer behöva? Hur, hur Jag du? tror Degerfors tar sju poäng till. Kanske nio. Men jag vill gå tillbaka till det här med nyförvärven. Det är, det är som Patrik sa, att det är svårt för dig för att hitta etablerade namn. Och så, I år har vi kanske inte lyckats från början med nyförvärven. Men det, det är klart att värvar man sådana som är precis kanske på gränsen i stå. Ja, som man har hittat lag och det Kan berätta Hur det har hittat han, det vet inte jag. Men det är ju fantastiskt. Han har ju stabiliserat upp hela försvaret. Det har ju blivit ett helt annat lag. Faraj har ju kommit in och varit, fått en uppspelpunkt som är stark och får frisparkar och kan lugna in i spelet. Så där det, det måste man ju, som jag sa, mycket berömt till de värvningarna. Sen att det misslyckas ibland, man får, får chansa lite, det är klart att det blir så. Sen är det olyckligt att kanske två, tre stycken samma säsong som det var i början här har inte blommat ut så, som det ska. Mm, men det är kanske en sån som Lagerbielke har mått bra av att vara i eran kultur där. Ja men så är det ju. Så är det. Vi har en bra relation med Elfsborg där och Andreasson i första hand och det har väl pågått lite diskussioner men vi är tacksamma att vi hittar en lösning på lån där. Sen är det klart att alla sa att jag ska lösa honom nästa år också. Det är klart att jag inte säger nej till det men en förutsättning är att vi spelar halvsvensk fotboll och så får vi se vad som händer men det är ju en jättebra spelare. Som och så bra jag. som han har varit nu så är det väl kanske fler som är intresserade? Det. det kan ju vara så men vi hoppas att han ska vara i dig först nästa år och spela halvsvensk fotboll. Mm. Fyra, fyra matcher kvar, vad säger du? Vad... Vad kan vi budgetera med, Patrik? <laughs> <laughs> Nej, men det var som jag var inne på, det är ganska ointressant att tro och tippa. Det har man ju gjort nu. Det är rätt skönt att det blir fakta snart. Man har ju suttit och vänt och vridit på matcher och de möter dem och då vinner de och då förlorar de och sådär. Jag är likadan själv och det blir inte ofta så som man tror, utan för oss handlar det om att fortsätta med den här trenden vi har. Inte förlora matcher och helst vinna dem och så får vi se hur långt det räcker. Det... Det är ju tråkigt, men det är en match i taget. Det spelar ingen roll om jag tror vi tar fem eller sju eller nio poäng. Det, det är ointressant i det stora hela, utan allting handlar ju om att göra en bra prestation och försöka vinna en match. Och sen får vi se hur förutsättningarna ser ut inför, inför varje match. Men jag sa ju redan innan spelprogrammet kom, eller när spelprogrammet kom innan serien började, att Malmö borta vill man ju inte gärna behöva åka ner och behöva ta tre poäng. Utan, – Med kniven på strupen? – Nej, här. den är ju svår, är den ju. Men, nu har vi ett, satt oss i ett bra läge, men det kan vara helt annorlunda om en vecka. Då kan det vara att Helsingborg har vunnit två och vi har förlorat två. Då är vi jämnt inför de två sista. Så vi får se vad som händer. Vi har satt oss i ett bra läge. Vi ska fortsätta och bli svåra att möta och så hoppas vi att det ska räcka. Mm. Torsdagsmatchen här nu mot Göteborg är ju hemma på Stora Valla och sen så den nästa helg Värnamo är på Stora Valla. Sen är det två borta, som man får se på annat sätt eller om man inte åker dit. Men har du något att säga till supportrar inför de här två matcherna? Varför ska du komma bort och kika? Nej, men det är ju... Ni kommer sälja det dyrt. Ja, men så är det ju. Sen jag menar, vi har sett oss i ett läge när det nästan var kört och vi har fått väldigt bra stötning och mycket publik på de sista matcherna. Så... Det är ju den hjälpen man vill ha. Vi möter kanske lag som inte har lika mycket att spela för som oss. Så får vi tryck på Stora och lite tryck på domare och så där så kan det vara det som är helt avgörande. Så eh, Passa på och kom ner och se allsvensk fotboll. Man vet aldrig när det tar slut, men vi ska göra allt som står i vår makt för att det inte ska ta slut efter det här året. Mm, vad tycker du där? Det? Det... Ja, jag håller med. Det är, som spelare, det, det är klart det blir som en till tolv, spelare när, när publiken är med på vallan. Tyvärr kan det vara att det kan vara lite minus också om det går lite tungt för det, det är tufft att spela på valla när det går emot. Det, det vet jag. Men det gjorde det ju ofta för mig, så. <går> <går> det var därför det var tufft. Nej, men det, det kom ner till valla och stötta, det är det som gäller. Mm. Thomas Ulon Olsson, Patrik Werner, stort tack för att ni tog er tid. Tack så mycket. Tackar, tackar. Och till er andra, ni fortsätter väl att följa Glimt TV på sappa, eh, Telia, Tele2, ni hittar oss på, på vår egen play-kanal glimt.tv. Det finns även på Youtube. Det finns hur mycket som helst att följa där. Och, och ni följer väl Glimt.tv TV överhuvudtaget och Glimt Sport. Och, och ha en bra fortsättning. Följ både Degerfors och Färgstad nu. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, och Elektra Lindblad.